Tjosan i... Ja, nu ska jag inte säga det klädesplagget som man har. För då kanske vi blir... klädesplagget! I klädesplagget! Till Better Minecraft! Idag ska vi gå ner i Deep Dark. Och du är redan där. Ja, ja. För du gjorde en sak som jag sa i något av de här förra avsnittet. Så sa jag att det finns Deep Dark. Och då sa jag till dig att du kommer gräva ner till botten. Och då ska du inte gräva på de här som heter Deep Dark Dimension Stack. Nej, jag hann aldrig se vad det stod. Det minade för fort. Ja, det var det jag sa att du kommer göra det. Då kommer du mina på dem. Och så kommer du komma. I alla fall, Deep Dark Dimension Stack ska vi mina på nu. Då kommer vi till Softies lilla gråta han har gjort här. Och sen finns det block här ovanför som heter Overworld Dimension Stack som man minar på. Då kommer man tillbaka. Och de går inte att flytta, va? Nej, för fan. Det är ingen block man får. Man teleporterar sig. Nej, precis. Man hugger aldrig sönder den. Nej, precis. Nu har jag tagit med mig en hel drös med stegar här. Så där är du. Ja, här är jag. Ska bara applicera lite stegar här på sidan. Och så nu ska vi ut i världen. Ja, det här vet inte jag om det är världen eller om vi ska ner ännu längre. Man kan gå ner längre. Det här är också världen. Men det finns en grotta här. Ja, men det låter väl trevligt. Jag ska finns det någon liksom utomhus här? Det gör det inte, va? Nej, det tror jag inte. Jag tror ju att det är bara det här är. Jag ska sätta en liten hem här. Vejs. Ja, så hittar jag hem. Ser den i världen? Nej, det gör jag nog inte. Här är lite ors i alla fall. Det var det inte där uppe. Wow! Sa jag att du inte skulle vara försiktig? Fan, vi kamouflerar den jäveln. Ja, lite grann. Hur och känner jag dig så väl egentligen? Ja, det är märkligt här. Ja, det är märkligt. Jag vet exakt vad du kommer göra innan du gör det. Vi håller oss till själva uppgången här då, så kan vi typ gräva ner oss lite mer. Tror jag. För nu är vi på 87, ja. Som sagt. Ja, vi är ganska högt upp. Ja, precis. Vi tar oss lite längre ner. Här i den här världen bor ju Warden. Och han kommer kruta omkring här. De här som du spöar på nu, de var inte så jävla farliga. Det var zombies. Aj! Det var vanliga zombies, ja. Typ. Men det finns ju diamanter här. Lite var som helst. Ja. Så jag tänker mig att vi... Ja, vad bra. Coolt. Ja, jättekult faktiskt. Ja. Det gick inte att veinmina på de här orsen, tyvärr. Nej, vad tråkigt. Det funkade inte. Ja. Vad var det för ors? Det var... Redstone. Det var Deep Slate-variant, kanske? Ja, precis. Var det där då? Okej, vad tråkigt. Den är inte konfigurerad för Deep Slates. Nej. Bara för vanliga, typ... Ja, vanliga orsen då. Hej. Jag gör så här så att det lite kommer upp igen bara. Ja, precis. Sen de här vet jag inte riktigt om vi kan använda dem till någonting. De här skulkshoot. Skulktrap. Ja, det går ju... Nej, man kan inte göra någonting med dem. Nej, men man kunde göra någon redstone contraption. För då skickar väl ut en redstone-signal, eller hur är det? Jag har ingen aning. Nej. Jag har inte sett dem där. Kommer vi ut någonstans här? Alltså, det är ju frågan. Ja, jag vet inte. Det är på 63. Jag kanske borde göra som du och bara gräva ner mig. Har du stegar kvar så... Så why not? Ja. I have. Kan ju faktiskt applicera lite stegar här när jag ändå är på G. Ja, här behövs nog inte. Nej, det var ingenting. Det är nere. Och det här är ganska snabbt sätt att ta sig ner på. Jo, det är ju det. Ta ju tid att hugga när man står på stegar bara. Diamant! Jag har ju... Jaså? Jag har ju aldrig varit i den här dimensionen så jag vet inte vad man har att förvänta sig. Det är Warden som är svår. Annars kör det väl bara att man tappar bort sig väldigt lätt. Okej. Okay. Ja, det är tur att vi har facklor i alla fall här nu. Jo, det är sant. Behöver vi steget där, steget där. Men annars får vi typ mina oss åt varsitt håll och bara se vad vi hittar. Ja, egentligen. Men nu ser jag en stor grotta. Ja, nu öppnar upp sig här, ser jag. På kartan. Det är inte där uppe, va? Utan det är väl... Ja, det borde vara till vänster här, för den dök upp nu. Ja, om vi hugger oss ut här då. Ja, för när jag står här uppe, då ser jag inte grottan. Jag tar och försöker hugga mig ut här då. Det är inte efficiency på den. Nej, det är bara vein mining på den här jäveln. Ja. Men vi har ju en hel drös hemma, så det... Ja, vi har många. Ja, jag tror att den är under oss faktiskt. Ja, det kan den vara. Ska vi... Kör rätt ner. Ja. Hugg du så applicerar jag stegar. Ja. Jag trodde den var här neråt i alla fall. Jo. Här. Men... Oh, jävlar vad högt det var! Okej.
Vill du placera steg... Oj, du har ju warden efter dig, tror jag. Ja, jag är jättejagad här. Dra en pelare upp och göm dig. Aj. Wow! Det här var svårt. Otherwise, you will die. A horrible death. De var rätt snabba. De är där, ja. Åh, nu, tror jag. Det är very snap. Då ska vi se, där är du, ja. Warden är ju extremt snabb. Ja. Försöka så att du kan komma upp här. Så. Det här var läskigt. Det är lite läskigt, ja. Den där jäveln, den är... han är stark. Han dödar dig, även fast du har diamantgrej på dig, så är det typ två slag. Så det är alltså ingen idé att gå in i den här grottan. Vi kan ju mörda av han. Jag har kyrrykens, vänta. Jag kan skjuta kyrrykens på han. Jasså, har du? Kja! Kja! Oh, jävlar, han är snabb. Men de gjorde av diamant. Nej, det är loran. De såg diamantig ut. En växt. Diamonds. Oh yeah. Fan vad han är snabb och äcklig. Kan jag slå han här uppifrån? Ja, det borde vi nå i och för sig. Han har 150 hjärtan. Ja, det är lite mycket. Jag når inte. Om jag går ner ett steg, slår jag mig då tropisk. Oh. Ska se om jag kan. Gör gärna en vägg bakom dig. Det så. Borde man göra, ja. Kom. Han är ju så sjukligt snabb. Vi skulle haft lava. Det skulle du ha haft, ja. Finns det i den här? Eller i den här med? Det är två wardens. Ja, det är det. Spånare nya. Damn. Är det spånare här någonstans? Jag tror de spånar lite var som helst här faktiskt. I mörkret här då. Alltså, de är ju galet snabba. Ja, det är löjligt. Det här kommer man liksom inte... Vi kommer inte kunna ha ihjäl dem här. Nej. Men jag ser ju diamanter där nere. Ta min pilebog istället, försöker mörda av. Ja, du hade ju infinity på den. Ja. Inte ett slag jag har fått in på dem. Alltså, jag kan inte träffa heller med pilbågen. Jag vet inte varför inte träffar. Är han som Enderman inte går att skjuta med pilbågen? Jo, men det ska det väl. Hur fan ska man döda en sån här? Det verkar som att du skjuter rakt igenom bara. Ja, vi får... om vi bygger in oss så att de inte kan komma åt oss, så slår vi liksom typ under blocken någonting. Ja, om vi går in i väggen typ, tänker jag. Ja, precis. Det kan vi göra. Okay, try ya. Let's try it out. Du är nära här. Oh, jävlar. Läskigt. Mycket. Alltså, det där har jag fan aldrig sett. Och då, den tillhör den här motorn. Ja. Jävlar. Jättehögt är det. Den var ju billiga som tur var. Så nu är jag... Nu står hon rätt still. Ja, det kändes som det. Jag fick en jättemånga träffar. Ja, de har inte aggro på mig i alla fall för... Nej, de har hittat mig här själv. Ja. Och det går inte ner dit, va? Han har 100 hjärta kvar. Du är så död ifall han slår dig. Där. Han tänker att aggro på dig så kanske funkar. Ja. 46. Han är svinarg. Han har speed 3. Det är nog en. Is that dead, though? Ja, det är bara en kvar då. Han har 48 hjärtan. Ja, speed 3 har de. Han är osynlig ibland för mig. Nu dör han. Där ja, okej. Okay. Fick skivor, vi fick Wardenhorn. Men då, ja. Kan jag... Jag fick två, du kan ta en. Åh, tackar. Jag har ingen aning om vad jag ska ha den till, det verkar inte gå att tuta med den. Nej. Nu ska vi försöka våga titta runt lite. Ja, tycker jag. Passa på att mina lite. Jag tar lite skulkkristaller, jag vet inte vad det är. Men det blir nog bra. Ja, precis.
Redstone kommer vi alltid behöva till någonting, tror jag. Man får ingen XP för det. Nej, just det. Märkte jag. Det är inte programmerat. Nej. Mycket dåligt, elementärt. Jag hade jättegärna tagit lite XP. Jo, det hade varit trevligt. Jag har bara 6 XP. Ja, ja, det är ju, vi dör ju en del lite då. Ja, det är kul att dö i det här. Ja, och det är väldigt lätt. Ja, det är väldigt lätt framförallt. Det är inte alls svårt. Guld. Guld är nog vettigare än redstone här, tror jag. Ja, ta med några sådana här deep candles. Får vi se vad man kan göra med dem. Jag tror att det är vanliga ljus som är lila bara. Ja. När man tänder. Fan, nu när vi har Veinmine, då vill man ju hitta riktiga diamanter. Ja, ja, de här är ingenting här gick att Veinmine. Nej. Diamanter kan jag faktiskt tänka mig att mina utan Veinmine. Ska se vad man fick av de här skulkkristaller. Det kan man inte göra ett skit av ju. Nej. De är inte snygga. Nej. Nej, det är de inte. Det får jag nog lov att hålla med om. Okej, så den här grottan var inte så jättetrevlig. Jag hittade lite diamanter. Jag har 13. Ja. Vi har fortsättning på grotta typ hitåt. Finns det bedrock här? Jag vet inte vad som finns i botten faktiskt. Jag har inte tänkt på det. Ska vi gå ner och titta? Vi är ju ändå långt ner. Ja, vi är på 16, ja. Om vi fortsätter här. Ja, lätt. Lätt att vi gör, jag säger. Lätt. Akta dig. Jävlar vad. Det där. Jag har 2 hjärtan. Ja, du får slå han där. Du får bygga in dig och slå dig. Ja, jag byggde in mig. Ja. Det kom en enchantad warden, va? Ah, japp! Han var superenchantad. Ja. Ska vi bara inte vara här, kanske? Åh! Ska vi gå upp till ytan? Ja, vad sägs om det? Tror du det var en bra idé, va? Vi går upp lite och så går vi och tittar i den här lilla grottan ifall det finns en diamant. Jag hittade massor diamanter när jag gick ner. Där du är nu? Ja, jag fick fast 16 stycken på en klubb. Åh, jag vill också! Ja, men jag går in i väggen och gräver ner mig istället. Ja, det låter som en bra idé. Här är bedrock. Can't break. Can't break the bedrock. You can't break the bedrock. Break the scrack rock. Jag minar lite rakt fram här. Får vi se om det dyker upp något kul. Och det var ner till våning typ 10 eller någonting där på. 5. 5 är det på. Ja, men jag kör också. Får vi se om vi hittar något. Men när du ska gå upp där, då får du akta dig för Mr. Warden. Men jag kan gå upp var som helst, va? Det kan du göra i och för sig. Ja. Då vet jag däremot inte vart du kommer spåna i världen. Men du har väl en waste point hemma kanske. Ja, det är sant. Ja men jag vet vart vi bor på kartan. Ja. Vi ser om vi kan hitta den dia. Åh, mer dia. Nu kan du göra rustning. Ja, fan. Jag har 31 nu. Bedrock, ja. Så du minar på bedrock leveln? Ja. Diamanterna var ett par block ovanför som jag hittade. Yes. Åh, vilka olika bedrock här. Nether dimension stack. Can't break. Ja, just det. Då kommer vi in i nether. Ja, coolt. Är det nether till det här eller är det vanliga nether? Vanliga skulle jag tro. Så det inte är en sån här. Nej, en jag, sån här det... nether. Jag tror det är vanliga nether, men det kan vi göra en portal till ändå så. Ja. Jag skulle vilja gå till en sån där trollkarsgubbe som vi hittade förut i en stuga. Där jag hittade portalen, den här blåa portalen, vet du? Ja, just det, ja. Och sen kan man byta till sig med Meralder, byta till sig portalöppnaren till den. Ja, just det krävs en öppnare. Då kommer vi in i Blue Skies-världen. Det låter mysigare än det här. Det är lite mysigare, ja. Det är mycket vatten. Okej. Okay. Men det finns en liten... liksom questline där också, typ man ska mörda någon trollkarl i någon stor torn som var supersvår att mörda. Fan vad svår det var. Okej, okay, så vi vill ha lite armor innan det här. Ja, nej, dra ett grejer tror jag. Jaha, det är en, så pass. En tjontade, ja, den var jävla... Tänk dig att det är en fiende och så är det massa fiender samtidigt, typ 20 stycken som åker på dig och alla flyger runt och alla studsar runt dig samtidigt. Och så är det massor så här små fiender och sen en stor. Ja. Det är en trollkar och sina hans hantlangare. Ja. Jag har 18 diamanter också. Jag skulle kunna göra en röstning. Ja. Jag har 36 nu. Ja. Det var ganska... Alltså här nere blir man ju inte påhoppad tror jag. Verkligen inte. Här är det ju skitlugnt. Ja, jag kan inte tänka mig att man blir det i alla fall. Jag tror jag ska gå upp lite grann. Ja. Det är ju inte så många diamanter i varje klump här. Undrar om det är samma som vanligt så att det är 11 som är the shit. Ja, säkert. Alltså menar du våningen? 11. Ja. Oj, nu kommer jag ut i en jättestor grotta. Warden, ni ser på.
Ja, den käntad. Jag backar tillbaka direkt. God damn, Softies! Du har inte tur idag, du. Nej, jag kom upp typ 4 block kanske, sen var jag inne i en jättegrotta. Ja, och där var den warden som tittade på dig och ville äta upp din kropp. Och sprang ner i min trappa. De fick tydligen plats där. Jaha, här är med diamant. Då ska jag mina lite åt sidan och sen upp och se om jag kan komma upp till taket. Ska du ha lite fortune på det här? Ja, fortune hade ju varit vansinnigt trevligt. Vansinnigt, I tell you. Hade jag haft massor med diamanter då. Fan, vi borde kanske leta på en till by och börja kolla om vi kan få fortune på någon. Ja, trada till oss där. Ja, en sån gubbe. Ja. Jag håller på att gräva mig uppåt här nu. Det finns ju i den där modden där man kuttar emeralder. Ska se vad den heter. Villager Tools heter. Så finns det olika verktyg för att konvertera. Vi kan till exempel konvertera. Vi kan få en invites a wandering trader to find a new home. Trading contract. Jaha. Jag vet inte om man gör en villager till en trade till en sån wandering trader. Eller vad, jag vet inte hur det funkar. Okej. Okay. Här ser jag diamanter i grotta. Pur altar. Åh nej, det var den där med bara fan. Skiter vi i den? De 25, 25 dia räcker ju inte till något kul, va? Vet inte. Är det där du har? Ja, ska se, 10. Jo, men det räcker ju fan till en... boop, och så boop. Nu har jag full diarustning här. Nice. Ja, det är 24 det går då. Fick du en över? En över, ja, precis. Ja. Så jag ska hitta en till diamant så kan jag göra ett svärd också. Ja, du har ingen hemma. Jo, det har jag. Jag har en hemma. Det är helt rätt, Softies. Alltså, är det en du har? En har jag. Ja, men var. Då så. En jag sa, en det var. Buller, buller, bock. Ja, fan, jag måste börja gräva mig rakt upp. Min pickaxe börjar ta slut. Ja. Du får ta någon pickaxe som jag har i min låda hemma. Jag har ju typ 12 stycken sådana här. Ja, jag har hemma, har jag. Men fan, jag vill inte få slut på dem här. Det har varit tråkigt. Men det är bara rätt upp, va? Ja, då kommer du komma till taket. Och då är det Overworld Dimension Stack där då. Okej, då så. Ja, men då minar jag rätt upp här. Ja, och jag går tillbaka till vårat farliga världen. Vårat original hole här. Ja, vi har ju lite planer på våran bas här också. Lite små planer i alla fall. Har vi planer? Jag kommer inte ihåg. Jag har planer på att flytta igen. Ja, det har vi ju faktiskt. Det vart inte så bra i våran bas. Efter förra avsnittet så uppgraderade jag min väska också. Man fick 6 stycken slottar till. Jag såg inte att man kunde uppgradera till typ big upgrade. Så den vill jag ha. Men det är ju läder som krävs. Ja. Men om vi flyttar så kanske vi kan plocka lite läder på vägen. Eller köpa läder av någon om det går att köpa. Man kanske bara säljer läder. Jag tänker Leatherworker borde väl ha läder. Jag vet faktiskt inte. Hej Warden! Hej. Kul att träffas. Han är inte i taket, va? Han är där vi ska vara i taket, ja, precis. Okej, jaha. Så vad mysigt. Ska jag försöka skjuta han här. Nu hoppar han ner. Bra, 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 bra. Okej, ska så vi uppe hemma där i spånrummet, var det där då? Nej. Vi hade en grotta innan, vet du. Den grottan. Ja. Jag är snart uppe. Det tar fan tid att hugga sig upp. Alltså, jag hatar den där warden. Han är så jävla stark. Idiot. Man borde kunna göra någonting med det här hornet, tycker jag. Ja. Någonting. Jag tror det skulle gå tuta åtminstone. Men det gjorde du inte. Är vi uppe? Ja, jag vet inte. Warden horn. Det gick inte att ua den. Nej. Vänta nu. Vad fan? Nu kommer jag in i bedrock här. Måste jag bort till där du var? Nej, det tror jag inte. Nej. Det kan jag inte tänka mig, va? För det här är bara bedrock i taket. Jag vet inte. Nej då. Det kanske är på en viss våning där du måste vara. Nej. Nu ska man ha haft en waystone. Ja, det har jag på mig. 3 stycken. Hej draken, vad stor du har blivit. Ja, då vet jag inte hur fan jag ska komma hem. Nej, du får det vet ju jag. Du får ju gå tillbaka.
Ja, men jag är ju långt åt helvete därifrån. Jag vet inte vart det var. Ja. Jag tänkte du skulle bara gå, alltså att all bedrock i taket var och slå på, så kom man dit tillbaka jo, hem igen. Man hade ju hoppats lite så kanske. Pickaxen nästan trasig. Är det med? Ja, ja, visst. Jag ska lägga in i min ladda här så jag har det med mig. Jag har två vajstons på mig. Men ska, måste jag gå och hämta dig då? Ja, det är antingen den eller slash kill. Det är nog något av det. God damn it, softies! Okej. Okay. Fan! Då ska jag göra en spelare, för jag kommer fan aldrig se den där jävla skiten. Jag gör en... Ja, det är hålet. Skurkblock. Ja, jag gör en pelare där så jag kan se vart man ska hoppa ner. Så. Okej, så då om jag går ner och så säger jag vilken y jag är på. Så kan du kolla om det är den. Ja, det vi kan, ja, vi kan börja där och se om det... Ja. Om det räcker. Jag tror ju att jag är allra längst upp. Gud, vad drygt det var att hoppa ner här med... Ja, när stegarna var där, ja. Ja, just det tänkte jag inte. Det skulle fan sätta, det är fan värt att sätta ut en waystone här nere. Ja, eller här inne. Ja. Då är det på 119 står jag på nu. Och de där är typ, om man säger 204 kanske. 205. Overworld Dimension Stack. Men då, det är ju faktiskt bedrock level där uppe, ja. Men det finns de bara här. Vad har du för koordinater? Skriver. Ja, jättegärna. Varsågod. Okay. Those are the cords. Ja, då börjar jag gräva lite då. Mm. Gräver, vilket håll gräver då? Ska vi mötas? Jag gräver västerut. Du gräver västerut? Då ska jag gräva österut. Typ 100 block på varje koordinat fel. Ta det på -698. Så då gräver jag rätt dit. Och så får vi en lång gång till dit du är. 698. -698. Där gräver jag en gång rätt fram nu. Österut. Så vi ser vilka mötas. Det är lite som Nedder det här. Ja, det är det. Fast farligare. Ja, fick flashbacks tillbaka när vi höll på. Det tar längre tid att mina i det här än att bara brrrr. Ja, ja, för fan. Men om vi hade efficiency på de här jävlarna, då skulle vi se. Ja, då hade det nog gått mycket fortare. Ja. Fan, det fanns inget kol här heller, så jag kan inte ha bara 7 facklor kvar. Ja, jag har inga facklor alls nu, såg jag. Fan också. Det kommer att bli mörkt här. Jag kan ta min flint and steel och tända åt sidan. Ja. Vilken första är du på? Första koordinaten? 762. Ja, då ses vi snart. Jag är på 7... Jag tror jag 775. Ser din gång på kartan. Ah, nice! Faktiskt. Jag ser är på väg till 698 där. Ja. Jag ser det tror jag. Det ser någon gång norrut nu. Men ja, det är jag. Det är du, okej. Okay. Ja, jag är på ja, du grävde söderut. Ja, så jag kommer till 698. Jag tänkte västerut. Fick jag för mig. Ja, men det ja här jag skulle bra. Västerut, men sen sa du att jag skulle till 698, så då gick jag däråt först, tänkte jag. Aha. Och nu jag är du... Det är ditt namn! Ser du mig inte? Nedanför dig! Kom till mig, softies! Du får bo här! Haha! Då måste jag titta på de här blocken i taket och se om det bara är några stycken. Ja, det var ett par. Hela taket. Ja, det var det. Men här runt om. Jag tänker ifall det blir som typ, ja men säg, du går igenom till Nedder och då blir det Nedderportal om det är något sånt. Att det bara finns. Det är så är det nog, ja, just det. Det är sant. Det kan vara så, men de där var bara mina på. Ja, för fan. Aj. Jag är ett block. Men du får hugga ut dig. Fan, det dog jag ju nästan här. Schysst att spåna in mig i väggen. Ja, så jävla dumt. Var det för att jag är i vägen, eller? Ja, kanske. Ja, men coolt med Deep Dark i alla fall. Vi träffar Warden. Det var ju jätteotrevligt. Ja, det var fruktansvärt otrevligt var det. Ja, tack för att ni kollat. Vi hörs imorgon. Hej då! Hej då!